Ja, god kväll och välkomna till Västnytts extra sportsändning. Ett välkommen som vi också alldeles speciellt riktat till alla Sydnytts tittare som har chansen att få vara med på den här sändningen. Ett ovanligt, för att inte rent utav säga, unikt samarbete mellan två av våra distrikt. Huvudnumret ikväll är förstås ishockeymatchen mellan Västra Frölunda och Malmö IF. Men också bilder så småningom ikväll ifrån handbollskvalet mellan Kroppskultur och IFK Malmö. Allra först en liten påminnelse om ishockeytabellen.